Hej och välkommen till Lego Marvel Super Heroes 2. I förra avsnittet så gjorde jag banan Tornado. Och idag så ska vi dra till Egypten, tror jag det var, va? Eller? Jo, men var det. För där har vi någonting att göra typ. Så vi får väl börja med att flyga upp, eller simma upp till ytan så vi kan börja flyga. Ja, jag vet precis vad jag ska göra. Jag ska åka till Egypten. Yeah! Vi börjar närma oss slutet nu på serien. Det är nog 3 delar kvar, tror jag. För jag tror att det är 20 banor och jag kör en bana per avsnitt, så ni kan räkna ut att det börjar närma sig slutet nu. Det är inte slut än. För här ska vi ner. Okej, nu ska vi se. En kamel och en människa. Greetings, travelers! You carry yourselves with great purpose. Tell me, what brings you to these lands? We're looking for a very important crystal-type object, and believe it could be here. Have you come across anything like that? I believe you are referring to the Nexus fragment. However, if tales of its power are to be believed, I can only entrust it to those who prove themselves worthy. I see. And how do we go about doing that? By completing 2. No, let's say 3 trials. If you can meet the challenge of each trial, I shall grant you the Nexus fragment. All right, if that's the only way. Wonderful. Let me know when you are ready to begin. Jag är redo nu. You ready for your first trial? Absolut, nu kör vi. Yes. The first trial will be a test of speed. To complete this trial, you must pass through all the gates quick enough to earn a gold medal. Okay. However, you may only use a particular type of vessel to complete this trial. No flying allowed. Are you up to the task? Absolute. Yes. Excellent! You'll find a starting gate over there. Remember, only a gold standard performance will be sufficient to clear this trial. Okej, vi får väl ta kamelen då här. Animal lover, ride every type of animal, 1 out of 5. Okej, solo race. How do you like my choice of steed? Do we really have time for this? Come on, it might be fun. Absolut, nu kör vi, kom igen. Lägg ruschen nu. Kan han inte gå snabbare? Så det här är ett litet race då, helt enkelt. Deal, but if it gets us the fragment, let's just swallow our pride and jump through this guy's hoops. Precis. What have I got myself into? Jag vet inte. Men jag är väl bara att göra det här då. Vi börjar närma oss slutet här snart, tror jag. 10 av 15. Ja, snart. Han är väldigt snabb, min lilla kamel här, såklart. Top speed, alltså. Nu snackar vi Ferrari, alltså. Yes, nu ska vi se. 2 kvar. 1 kvar. Let's go! Yes! Woho! A tremendous display of speed. Well done! Tackar. That concludes the first trial. I shall let you catch your breath before commencing with the second. In the meantime, please take this as a reward for your achievement thus far. Okay. I fear we may have no choice but to suffer this fool and his demands if we want the fragment. Ja, det är nog så. Jaha. Då så. So, are you ready for the second trial? Yes, det är jag. Nu kör vi. Your second trial will be a test of strength. The Nexus fragment is a source of great power. Only those with the might to control it may be trusted with it. Mm-hmm. Also, I really do love a good bit of gladiatorial battling. Test your mettle against the foes I summon forth and prove your worth. Det ska vi göra. Accept the mission, yes. Then let the battle begin. Just remember, the great nation of ancient Egypt accepts no responsibility for any injuries sustained during the trial. Now this is the sort of trial I can get on board with. If our might is in question, I would gladly demonstrate it.
Okej. Okay. Vi ska se om Hulken kan klara det här. Det går ganska snabbt. I'm glad he's enjoying himself. If the final trial is this simple, the Nexus fragment shall be ours before you can say I liked you better with long hair. Kom igen då. Ska du ha en smäll eller? Man kommer inte ha. Nice. Excellent. An admirable display of strength. Ja, det skulle jag vilja säga. You have cleared the second of my trials. Though do not rest on your laurels. For the third and final trial still remains. Ooh, okay. The final trial awaits you inside the tomb. When you have bolstered yourself, enter and prove yourself worthy of the Nexus fragment. Nearly there. Just one more trial and that Nexus fragment is in the bag. Ha! Perhaps this final trial will pose more of a challenge. Jag får hoppas det, för det var väldigt lätt. Nu kör vi. This is the only news that matters. As it may be the only news left in Manhattan. Kang! I have it on good authority that Thor has taken the hunt for Nexus fragments to the ancient Egyptian area of Chronopolis. The pharaoh there has no love for Kang, it seems. And is allowing our heroes access to the tomb and the fragment inside. For those of you who have been living under a rock in the Old West, these fragments of the Nexus, when combined, will be able to help in the battle against Kang. This pharaoh fella seems like a stand-up guy. I'm a very good judge of character, and I think the heroes will have no trouble completing their mission. Där är rätt. Wait! You guys too? What? I'm afraid you have wandered into the same trap as us. I, Horus, entered the pyramid to investigate a violation of its tomb. But I can get no further. Nice hat. There's no way down to the lower levels. Hulk, not give up. Hulk, get us lower levels. Nailed it. Everyone okay? In here, Captain! Roger that. We'll have to find our ways separately. Let's find that shard. Thank you for your assistance, Avengers. Perhaps with your help, it might be possible to escape from this cursed tomb. Hey, don't worry about it. Do we know each other? This is Horus. He's kind of a big deal in the reality he's from. The doctor told me of your fight against Kang. I am more than willing to help. Glad to have you on the team, Horace. Då så. Vi kan sönder dem här med Captain Marvels. This looks like my specialty. Ja, med hennes krafter. Vad är det här då? Ja, okej, vi kan putta på den här. Då gör vi det. Okej, så här försvinner mikrofonljudet och bilden blir lite gräslig. Men yes, jag får försöka postkommentera nu då i ungefär, ja, nästan exakt en minut faktiskt. Jag hinner inte hända jättemycket. Vi bara kör lite här. Captain Marvel, och där hittar vi en sån. Och här snackar jag faktiskt om att jag har kört Lego Potter Collection. Jag tror jag sa någonting om att just det, att det är ganska stor skillnad på de gamla Lego-spelen och de här nya då. Och här kan man gå igenom med Thor av någon anledning. Jag vet inte varför. Men det är nog Heimdall. Ja, jag tror det. Jag tror det är Heimdall som hjälper oss eller någonting. Ja. Nu kommer jag nog tillbaka här om ett par sekunder. Så yes, nu kör vi. Och just det här, jag vet inte, jag tror att den inspelningen var lite korrupt, men jag vet inte hur mycket som kom med, men nu är vi på gång här i alla fall. Vi är på andra sidan här nu, med Thor. Vi ska se, vad kan vi göra här? Ingen aning. Nu ska vi se. Nej, kan vi inte? Jo.
Här behöver vi honom. I suppose there are aspects to living amongst mortals that I still fail to grasp. Ja. Okej. Hey, give me a hand, will you? Så kanske, men hur ska vi göra här? Vi måste ju få hit honom på något vis. Hur kan han också göra så där? Jag vet inte. Och då dog Thor eller? Jag menar. Vi får väl fortsätta lite här annars då. Men ja, vi ska se, det finns ju lite pengar på marken här. Vi kan väl gå runt och plocka upp det. Här har vi någonting. En grav. All right. Lite spindlar. Alltså, vad gör vi? Vi måste ju... Det är en trial här inne. Så mycket vet jag. Och... Jag vet inte ens vad den trialen handlar om egentligen. Men vänta, den här blinkar lite. Kan vi inte ta upp? Oj. Jo, det gick. Det går till sådana. Okej, en till sån här. De här har vi gjort några gånger. Jag fick inte... Vänta, så... så upp. Nej. Upp. Och så ner. Så. Nice. Vad gjorde det då? Those symbols on the wall. Think they could be our way out of here? Yes. I believe so. My magic is limited in this place, but I believe I may be able to assist. Okej. Okay. Nu ska vi se. Det är en ordning på den här sidan. Om vi tar den här nu. Den kommer sist, ser det ut som. Eller? Nej, först kanske de vill ha det som. Sen kommer denna. Sen kommer inte den här. Den kommer sist. Vi ska se om det är den här ordningen de vill ha. Eller om det är tvärtom. Nej, det var nog fel. De vill ha på andra hållet. Men det är lugnt. Nej! Okej, det gick att fixa. Nice. Då får vi göra tvärtom. Denna kommer... Vänta, då kommer den på andra plats. Och så kommer den här först. Då. Antar jag. Är det rätt? Ja, det var rätt. Okej. Okay. Trevligt. Då... Vänta, vad är det här? I believe my magic will work here. En portal. Nice going, Doc. Let's move. Now where do we go? Carol? Is that you? Steve! We can't go any further. You guys see a switch or something on your side? Maybe. Hold on a second. It seems someone's been here before and wanted to leave in a hurry. Hulk not like this place. I'm with you, big guy. Let's look around. Vi får kolla runt lite. Oj, där var han. om vi bara tar sönder lite grejer här. Till att börja med. Jag menar, man vill gärna ha True Believer. Vi ska se. Okej, här kan vi smasha en vägg. Då gör vi det. Nice. Är någon mer här som vi kan göra? Vi kan byta till Captain America. Så. Trevligt. Där ser jag någonting uppe här. Är det något speciellt eller? Nej. Då bygger vi det här. Vad det nu är för något. Vad kan det vara? En spindel. Ja, typ en spindel eller? Jag vet inte. Vi kan i alla fall gräva här då. Helst. Eller? Ska vi hålla inne? Ja, för vägen som är. Okej. Då gräver vi upp alla gropar då. Kom igen. Så ja. Kan man bygga något där? Vad kan man här då? Också bygga något. Okej. Okay. Är det något mer? Nej. Då bygger vi allt där. Vi börjar med den här grejen. Vad är det här för något? Jag vet inte. Det lär vi märka snart. Vad är det här då? Det är rör. Jag vet inte. Ja, dynamit. Hej då. Eller vänta, vi måste... Okej, vi måste pumpa ner liksom. Så. Nu ska vi se. Whoa.
That was a little louder than I was expecting. Must be the echo in here. Okej, wow, det här är lite så här. Lite. Oh shit, det var spikar. Det är typ en. Det är lite hinder. Vad är det här? Här har vi avaktiverat säkert allt. Precis. Så nu kan nog Hulken komma förbi också. Ja, där uppe är någon fiende. Kinixen. Ajajaj. Där kan vi inte gå in. Hulken. I need you. Jag tror att han kan gå förbi där faktiskt. Oh shit, tjena. Sådär, nice. Här kan vi smasha lite skit. Det är Hulken bra på. Hulk smash. Yes, vad har vi här framme då? Lite mer. Det är bara sönder skiten. Nu ska vi se, där är du. Du gör så här. Och så, nej. Så. Så aimar vi på ja, på den här uppe. Vad händer då? Okej. Okay. Ja, det öppnade dörren i alla fall. Så det var bra. Då byter vi till Hulken. Här kan man gräva, men vi har ingenting att gräva med riktigt. Vi smashar här då. Nice. En sån. Det kan inte vi göra. Det får han göra. Så. Nej, så nu. Vad händer nu då? Ja, vattnet reser sig. Trevligt. Borde vi kunna komma upp här? Jaha, till sån här. Skorpion ser det som. Ska du dö? Kan du gå igenom här? Det kan du. Trevligt. Ska du dö eller? Vänta, varför har vi bara tre hjärtan? Jaha. Ja, de syns inte hjärtan. Okej, okay. Det visste jag inte. Ja. Då ska vi se, här har vi lite grejer. Frågan är hur vi ska. Ska vi ta sådana med? Ska den. Nej. Okej. Och lite mumier här borta. Trevligt. Aha, så. Nice. Kan vi putta den här? Ja, det kan vi. Då puttar vi den hela vägen. Innan vi blir dödade av mumier. Helst. Kom igen, kaptenen. Let's go. Så nu borde vi kunna fortsätta här framme då, eller bra? Vi ska se. Vad gjorde det liksom? Var det här borta? Wow! Vänta, var det på. Jaha, var det på andra sidan kanske? Tor? Där? Du får gå över här och kolla. Jag såg inte riktigt vad det var, nere. Var det här borta? Nej, det var nog inte här ändå. Konstigt. Frågan är vad det var som hände då. Eller alltså, det följde ner någonting, men var hände det? Alltså, varför hoppar de in? Var är det på den här sidan? Det är det nog. Jag vet inte, vi har inte varit här så. Det är det nog. Frågan är varför de hoppade tillbaka. Så jag, alltså, det får jag ändå tro att man ska göra någonting där inne, men så är det kanske inte då. Be careful to avoid stepping in quicksand in this area. Okej. Okay. Det ska vi försöka inte göra. Okej. Okay. Sådär. Alltså, FPSen är ju väldigt hög här alltså. Wow, okej. Okay. Vi får inte gå in dit. Så. Wow. Okej. Okay. Här har vi en sån. Please dö. Hallå? Aj. Vi dör här inne, känner jag. Eller vad händer? Okej, okay. Wow, nu. Nu så. Så. Okej, okay, men det föll ner en grej här. Då gör vi så. Ja. Då avaktiveras de. Trevligt. Jag skulle vilja byta tillbaka till de där uppe egentligen, men det kan vi nog inte. Vi får väl bara fortsätta här egentligen.
se vad som händer. Här har vi guld, det borde ju hon kunna förstöra. Captain Marvel. Vi testar. Det är väl de att typ spamma i, va? Ja. Vi bara kör på. Kan man inte typ hålla in A? Jo, lite enklare kanske. Där uppe. Eller? Yes. Där kan man göra. Eller? Jag vet inte. Är det rätt där? Det känns som att det är lättare att... Du skulle visst bygga någonting, det såg jag inte. Ah, ja. Vem kan göra det här då? Är det du? Där är det, okej. Okay. Åh nej. Hur var den här då? Det här gillar inte jag. Det kan vara lite svårt. För vissa. Nu ska vi se. Den där måste vara där. Eller? Vänta, hjälper de oss? Hjälper de oss? Jag tror det. Eller jag vet inte. Jo, det är lite gör de. Nu ska vi se. Alltså det är ju lite svårt faktiskt. Nu ska vi se. Och så blinkar de lite hela tiden så här. Man vet inte riktigt om man gör rätt eller fel. Där gjorde vi fel, helt enkelt. Vi gör väl som de säger då. Jag vet inte. Den ska vi trycka på. Jaha. Nu så. Så. Nej. Så! Eller? Ja, precis. Det tog en stund, men vi lyckades. Den var svår. Måste jag säga. Jag vet inte om det är randomized i början här, att jag fick skitsvårt kanske. Eller så är jag bara dålig, jag vet inte. Men nu fortsätter vi. All right. Oh shit, där får man inte stå. Aj. Okej, så. Nu har vi en sån här. Har vi... Okej, han var ända där borta. Nu ska vi se, här kan vi göra någonting. Då gör vi bak i tiden. Vad händer då? Nu lyfts den upp. Det är väl det vi vill, eller? Jag vet faktiskt inte. Vi testar det i alla fall. Wow! Okej, då bygger vi det här. Nej, inte så. Så ja. Nu ska vi se. Vad blir detta? Vad gör den här? Den gör något. Ja, den stänger av dem säkert. Nu ska vi se. Vad är den här? Någonting. Öppna dörren. Alltså jag vill se vad som händer om man tar den i framtiden, faraon. Eller vad säger jag, sfinxen. Det kan nog vara bra att göra det, tror jag. Vad händer där borta? Ja, nu är vi här borta. Alltså den här banan är jättekonstig, måste jag säga. Man hoppar hit och dit hela tiden. Hulk. Nu ska vi se. Ja. Det är en konstig bana, tycker jag. Men... yes, så är det. Här ska vi... Vi får nog byta. Där är han. Okej. Kan ni dö, please? Tack. Då ska vi se. Här måste vi hoppa lite. nu ska vi se. Så. Frågan är om han också måste över hit, eller om... Det räcker att jag gör det. Det måste vara Spider-Man. Sådär. Här är en knapp. Hoppas att fixanden försvinner då. Okej, så det blir plattformar då här. Det är ju bra. Då kan Hulken komma över. Trevligt. Hoppar vi över här. Så ja. Så please, Stanley, tyst med dig. Wow, True Believer! Nice! Nu ska vi kasta ner den här. Nice. Alltså jag vill ju upp, eller jag vill ta den här, så. Nu ska vi se, vad finns det här bakom? Ingenting. Trevligt. Eller? Jag vet inte. Det var ingenting där. Intressant.
Vad är det andra då? Det är lite grus, eller? Jag vet inte. Wow! Kan det vara en knapp? Vi testar. Ja. Vad händer nu? Är de där hela tiden? Nej, det är de inte. Då får du ställa dig på den. Och så får jag hoppa. Easy peasy. Teamwork. Vad funkar bäst? Teamwork. Nu kör vi. Så. Så. Trycker vi på denna. Så kommer han nog kunna ta sig över hit. Tror jag i alla fall. Ja. Om man kan hoppa lite bara. Men det kan han nog. Jag vet inte, Stanley. Jag vet inte. Men nu gör vi så här. Vi drar upp den här. Hey, good to see you guys again. You too. Now let's get out of here. Här kan vi bygga någonting. En till sån här. Okej. Vad gjorde den? Nu har jag glömt det. Vi testar. Någonting. Jaha, okej. Dörren öppnas då, eller? Jag tror det. Kom igen. Yes. Nu kör vi. Frågan är vad som händer där inne. Det lär vi märka snart. Om vi kan ta oss in. Utan att dö. Kom igen. Nu kör vi. Well done. Very well done indeed. Now for the final test. Final? But we... When this shard is removed, the change in energy will awaken its cadaverous occupant, who after eons of captivity will exact vengeance on the first poor soul he sees. And my dear companions, I have no intention of it. Being me. Loki, thou shalt pay for this. On the contrary, dear brother, it is you who will pay for me. Så det var Loki alltså. Don't struggle, that's quicksand. I've got this. You guys deal with that. The living mummy rises. Well, someone's cranky. After sleeping for so long, I would have thought he'd be well rested. Trust me, it's not as much fun as it sounds. Okej då. What is he doing with that orb? It's protecting him. We won't be able to attack while it's charged. Okej, så nu ska vi besegra Living Mummy. Aj, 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 aj. Får vi börja med de här små. De är lite jobbiga. Sådär. Hur ska vi göra det här då? Jag vet inte. Det är många sådana här skorpioner. Aj. Något måste vi göra här nu. Här kan vi bygga någonting. Det verkar vara en sån för Captain America, eller? Time for a taste of your own medicine. Medicine? This fellow is of ill health? That would explain the bandages. Ja, det var inte för Captain America. Det var för oss, tror jag. Vi ska nog skjuta tillbaka på honom. Eller nej? This might be our chance. Get ready. No! No! You are not welcome here. You'd hope the first words he'd utter would be more pleasant. Är de här vi ska döda eller vad händer? Jag har inte riktigt med på vad vi håller på med just nu, men vi ska ju besegra Living Mummy i alla fall, men vad är han liksom? Någonstans är han. Jo, där är han, okej. Okay. Nu ska vi se. Nej, men... skit. Varför flyger vi hela tiden? Okej, okay, så. Där kan vi smasha väggen. Det kan Hulken göra. Hulk, please. Så vad är du, Hulken? Här är han. Håller han på med? Vänta, jag kan inte Thor göra. Jo, det kan han. Det glömde jag bort. Nu ska vi se. Nu gör vi så. Boom. Kan vi bygga någonting? Okej. Okay. Då gör vi det.
Vad händer i den här banan alltså? Ja, vi ska se. Nu är det sån här igen. Doctor Strange. Nu kör vi. Ska vi ha tillbaks banan bara. Kom igen. Så. Funkar det? Ja då. Klart. Then we may be able to reason with him? I don't think so, especially if he destroys us first. Ja, det vore lite problematiskt. Nu ska vi se. Då hade vi den. Så. Nu är han där igen. Har det för att det är kvicksand? Det är därför vi flyger när vi är här. Hallå? Vad händer? Där är du, okej. Okay. Kom igen då. X! Okej, okay, kom igen. Nu tar vi honom. Kom igen, Horus. Så ja. Kom igen då. Ah. Han flyr. Spannar vi. Så. Nu tar vi honom. Oj. Kom igen. Ah. Han flyr. Där är han. Kom igen då. Nej. Okej. Nu kör vi. Hå. Shit hur mycket HP han har då. Så. Nice. Lite till. Ah. Ja. Nu spannar vi igen. Så ja. Ah. Kom igen. Sikta då. Nej. Kom igen nu. Så. Eller? Nu. Night, night, mommy. Hulk, no! Bra jobbat, Hulken. Deceiver, you will put right all that you have defiled. You insolent fools! This is not the last you've seen of Loki. I will. I'm moving. Ow! Stop hitting me! Där fick du Loki. Men yes, där fick vi våran Nexus Shard då, eller Nexus Fragment som de kallar det också. Trevligt. Och nu har vi klart av banan som hette Ice Sphinx, we have a problem. Ja, ordvitsar. 17:e banan då, level complete. Yes. Vi fick faktiskt True Believer till slut. Det gick ganska snabbt egentligen. För det var ganska mycket kvar banan. Och sen så ja, fick typ 100,000 ungefär tror jag. Och det är ju ganska bra. Vi fick en minikit. Ingen Stanley. Däremot fick vi nog någon karaktär. En, ja. Det var inte så många, men Horus fick vi i alla fall. Ja. Så nu är det väl bara att köra Confirm då. Vi ska se. För det var väl ingen mer. Nej. Då kör vi Confirm. Found opponents worthy of Kang, my retaliatory strike. Oh, Kang, Kangest of Kangs. May a negotiated peaceful settlement still be possible? I am Kang the Conqueror! Conquering is what I do, and I intend to do it! Cosmo has assembled Manifest for avenging Gargoyle. Sorry, Cosmo. You're breaking up. That's odd. Interesting reading. It looks like there's huge EMP potential on board. EMP? Electromagnetic pulse. Set that baby off, we bring down the Citadel's shields. And Cosmo finally gets to meet the pretty lady. We've conducted analysis on the Nexus shards. We can amalgamate the fragments, but nowhere will end up creating a massive energy footprint and wipe out the mansion. The answer's simple. We create a channeling device to raise the footprint high above the mansion. And we'll need Strange's help to create the portal to allow nowhere through. Sounds like we need to prep up. What could possibly go wrong? So, Hank, we all good to go for our new science project? Yep. I've taken everything up to the roof. Well, with a little help from the Hulk. Now, we just need to put it all together.
Be careful up there, you two. The last thing we need is someone falling off the roof and ending up in a cast again. Mhm. Så nu fick vi Giant Man och i nästa avsnitt så ska vi fortsätta med de här då. Och ja, det var någonting om vi skulle, ja, vi får se. Vi ska fortsätta med storyn i alla fall, så tack så mycket för att ni kollat. Om ni tyckte videon var bra så får ni gärna ge en like. Så ses vi i nästa video, så ja, hej då!